Titta, står ju en bakassistent där. Då är det dags för lite bak. Idag tänkte jag göra en vaniljkrämsfläta. Vanilj och vanilj. Idag tänkte jag fuska lite och göra med marsansås. Självklart kan du ju då göra en egen vaniljkräm om man känner för det. Det blir ju faktiskt bara ännu bättre. Receptet på det här hittar du i beskrivningen här nedanför. Och om du jämför receptet med filmen så kommer du märka att det inte stämmer. För att jag tänkte bara göra en halv batch då och använda hälften utav ingredienserna. För det blir faktiskt väldigt mycket bullar. Det kommer bli 2 stycken hela längder om du använder hälften av de här ingredienserna. Så att det jag säger och det du kan läsa, det kommer inte stämma överens. Men tillagningstider som jästider och tillagning i ugnen, de kommer vara exakt likadana. Det påverkas ju absolut inte oavsett vilken mängd du gör. Nog med det, nu sätter vi igång med ingredienserna. 2,5 deciliter mjölk ska värmas upp till ungefär 35 grader. Då ska vi ta ett halvt paket jäst, så det blir 25 gram. Och smula ner det i en bunke. Det där med mjölken och temperaturer. 35 grader tycker jag är den optimala temperaturen. Många recept de brukar ju säga 37 också. Så det går bra, det är bara att det går lite fortare med jäsningen när man har 37 grader. Men jag tycker att det är bättre att ha kallare än för varmt. Så 35, det är en väldigt bra utgångspunkt. Jästen är smulad och det är bara för att den ska lösa upp sig snabbare i vätskan också. Så där, mjölken är varm. Då häller vi ner det i jästen. Så rör vi tills jästen har löst upp sig. Så där, i med sockret. Vispa runt lite. Och så kan vi ta lite salt. Dels för smakens skull. Men det gör också så att jästiden förlängs. För mycket salt, det kommer döda jästen också. Så att man ska ta det ganska lugnt med saltet. Så, nu är det ganska bra. Tänkte jag att jag börjar med ungefär hälften utav mjölet. Jag har hällt på, där är 7 deciliter. Egentligen är det 420 gram. Jag använder alltid gram när det kommer till vetemjöl för att det blir mer exakt. Men ungefär hälften så ska det få knådas ihop. Lite grann. Så. Och därefter när det har fått knådas ihop lite, då häller jag på ett ägg och kesella och rumsvarmt smör. Och varför inte smälta smöret? Det är som vanligt. Smält smör, det blir vätska. Eller räknas som vätska. Och då kommer vi behöva ännu mera mjöl. Och då får vi en torrare bulle. Det vill vi inte. Så då använder vi ett rumsvarmt smör. Kesellan, det kan man hoppa över om man vill. Men det kommer också hjälpa till så att vi får en saftigare bulle. Och ägget, självklart kan det också hoppas över. Men proteinerna i ägget tillsammans med mjölken kommer att göra så att vi också får en ännu saftigare bulle. Så det här är 3 olika bra komponenter att använda när man gör en deg. För det bidrar till mycket fett. För mycket fett är absolut heller inte bra. För då kommer vi bara få en kompakt bulle. Och vi vill få den här luftigheten. Nog om det. I med ingredienserna. Hur tillför man ett halvt ägg? Jo, man knäcker och så vispar. Och sen tar vi bara hälften utav det här. Det resterande, det kommer vi pensla bullen med i alla fall. Tar vi lite kesella, ungefär hälften. Typ så. På med mer mjöl. Så klickar vi ner smöret. Slänger vi på lite mer mjöl. Bara så. Så låter den här gå ungefär 10 minuter. Så, nu har degen fått vilat någon minut.
För nu ska vi göra ett glutentrådstest. Glutentrådstestet gör man bara för att se att degen är färdig. Och då ska man kunna tunna ut den här degen så pass mycket så att ljuset ska kunna komma igenom. Många brukar dra i degen och det kan man absolut göra, men då stressar man degen, så det bästa är att försöka använda gravitationen och försöka få den att tunnas ut. Och så om vi tittar här nu. Jag vet inte om det syns i den här kameran. Jag ser i alla fall ljuset genom den här. Jag tror inte ni ser den genom den här kameran, men den är extremt tunn. Vi ser fingrarna. Nu spricker den lite, men den är extremt tunn. Och det betyder i alla fall att den här är redo. Nu har vi fått de glutentrådarna vi ska ha. Så nu ska vi bara låta den här få jäsa i ungefär kanske en halvtimme, 40 minuter. Och under den tiden så tänkte jag göra lite smörkräm och så ska jag göra den här marsankrämen. Det här får bli för vaniljkrämsflätan och det här får bli för kanelbulle. En alldeles lite socker var. Lite hemmagjort vaniljsocker, en tesked var. Och kanelen, ja, då ska vi ha en tesked kanel kanske. Ungefär så. Och lite kardemumma till vaniljsåsbullen. Sådär, då är de klara. De ska göra marsansås. 1,5 deciliter mjölk. Ja, lite till. Och sen så kör vi lite marsan. Typ 5 matskedar. 2 visp. Så, då är en tjock hällekräm. In kylen. Sådär, 45 minuter har gått. Nu har den fått jäsa. Nu ska vi skälpa upp den här i 2 bitar. Ser, väldigt fin. Dela upp den här. 2 lika delar ungefär. Så ska vi kavla ut dem. Lite mjöl går bra. Så ska vi kavla ut den här till en rektangel. Någonting sånt. Så kan vi skära ut ungefär. Det ska bli 3 delar. Så tar vi lite smörfyllning. Man måste inte få ut på kanterna, för det här ska vi nämligen vika över. Nypa ihop lite. Lägger vi den där. Lägger vi den där, fint. Så. Så jag blir likadant med nästa.
Nu ska de här flätorna få jäsa under den här bakduken i ungefär 30 minuter. Och då kan jag passa på att städa och så sätta igång ugnen. Den ska på 200 grader. De här flätorna, de ska ju sedan penslas med ägg. Sen ska jag en utav de här ska jag på med den här marsankrämen på. På med lite pärlsocker om man vill. De ska få gräddas i ugnen i ungefär 30 minuter i den nedre delen utav ugnen också. Annars kommer de bli färdiga för fort och de kommer brännas. Så nog om det syns snart om en stund. Då har vi lite uppvispat ägg. Penslar. Det kommer bli en väldigt stor skillnad på de här märken. Här, yes. Den med kanelbullefyllningen jäste på riktigt bra istället. Det gör ingenting. Då syns det att det är hembakat. Så. Sen tar vi pärlsocker. Och pärlar på. Pärlsocker är bra för då knäcker man sönder tänderna på våra kära pensionärer. Sen tar vi den här vaniljkrämen på en utav de här då och spritsar över. Någonting sånt kanske. In i ugnen ungefär 30 minuter. Då står jag med en vaniljkrämsfläta här och kopp kaffe. Personligen tyckte jag väl att kanelflätan var väl snyggast visuellt. Bra smak utav kardemumman. Väldigt fin och len smak som inte tar över. Och vaniljkrämen, eller marsankrämen, den duger. Ja, det är självklart varit godare med riktig vaniljkräm, men det är dyrt med kanelstång. Men det här duger, smakar bättre än butik. Tyvärr, ni som står där och sliter hela dagarna och gör era bakverk, ni är bra i alla fall. Men hembakat är svårt att slå. Det här var gott. Jag hoppas att ni gillar det här klippet. Jag försöker kombinera lite bak och lite mat och lite tester så att det ska försöka passa alla. Jag hoppas i alla fall att ni gillar det här klippet. Prova på. Ge mig förslag på förbättringar också. Gör tumme upp om ni gillade det här. Tumme ner om ni inte gillar det. Skriv någonting i kommentarerna. Tycker ni att någonting är dåligt? Skriv varför ni tycker att det är dåligt. Skriv inte det är skit eller det smakar blä. Eller något sånt där. Var seriösa. Så kan man ju alltid förbättra den här kanalen. Det finns mycket utvecklingspotential. Det vet ju även jag. Instagram, Andreas_kok. Där kommer lite andra tester som jag gör ibland. Inga direkt recensioner med lite bilder på nyheter. Det var nog det. Glöm inte att prenumerera. Följ den här kanalen, stödj den här kanalen. Det hjälper mig jättemycket. Jag har ju som sagt nu över 10 000 prenumeranter och det är jätteskoj. Jag kanske får baka någon prinsesstårta eller något sånt där för att fira det här. Tack så jättemycket i alla fall för att ni har kollat på det här. Så hoppas jag att vi syns snart igen. Hej då!